Kampen om läsarna hårdnar, men ursäktar det de allt grövre metoderna? One media organisation got so powerful that the police were corrupted by it. Brittiska journalister avlyssnade kändisar och mediemogulen Rupert Murdoch tvingades krypa till korset. We listen to my phone messages. It's like, get over it, grow up. Kajsa Bergqvist berättade om sin nya kärlek, men hur frivilligt var det? Om skvallerpressens tveksamma metoder. Look out, I'm a boss. I'm a boss. Bitch, I'm a boss. I'm a boss. I play the shots. I call the calls. We in this bitch. It's going down. Yeah, and the king that with my motherfucking crown. Bitch, I'm a boss. I'm a boss. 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 I play the shots. I call the calls. Yeah. Hey. Woo. Här bakom mig så ser ni Rupert Murdochs brittiska tidningsimperium manifesterat. The Sun, Sunday Times och fram tills i fjol så fanns det ytterligare ett plakat där där det stod News of the World. En av världens största tidningar, en söndagstidning som kom ut i 3 miljoner exemplar. En gång i tiden, 1951, så var det världens största tidning då med en upplaga på 8,4 miljoner. Men den blev 168 år gammal, sen lades den ner efter att en jättelik skandal rullats upp. And what went wrong in this country was that one media organisation got so powerful that the police were corrupted by it and intimidated by it. The classic tale of this is nothing to do with newspapers and media law and anything. It's to do with standing up to a bully. No one could justify bugging people's phones to get, gossip, information, scandal about the rich and famous. And no one has ever attempted to justify it to me because they know they couldn't. News of the World var tidningen som älskade skandaler. Men jakten på sensation gick överstyr. Och idag tror man att över 6 000 britter fick sina telefoner avlyssnade av snokande reportrar. Skådespelarna Sienna Miller, Hugh Grant, Steve Coogan, fotomodellen Elle Macpherson, svenska Ulrika Jonsson och Sven-Göran Eriksson. Det är några av dem som man vet fått sina mobilsvar hackade. No further than this line, ladies and gentlemen. Agreed? Police officers entered Andy Coulson's home at lunchtime to remove his hard drive and other potential evidence. Det första avslöjandet kom 2005 då det brittiska hovet polisanmälde News of the World. Tidningen hade skrivit att prins William hade gjort sig illa i ett knä och bestämt sig för att skjuta upp en kurs i bergsklättring. Det här kunde ingen utanför den inre kretsen känna till. Efter rättegång dömdes tidningens hovreporter och en privatspanare till fängelse. News of the World bad om ursäkt. Historien tystades ner, men bakom kulisserna var det febril aktivitet. We really lit the match to this whole scandal back in 2009, in July 2009, when my colleague Nick Davis revealed for the first time that the News of the World, Murdoch's organisation, had been willing to pay more than £1 million in hush money, basically, to people who had their phones hacked and were suing in the law courts. And rather than see the cases come to court and the truth exposed, Murdoch was willing to pay them off. He was willing to buy their silence. There's no way one person should have that control. En av dem som var först med att stämma News of the World för avlyssning var PR-legenden Max Clifford. And I think Murdoch in Britain has got, I don't know, about 40% or more. Han är agent för mängder av kändisar och har jobbat väldigt nära tidningen i många år. Clifford kände sig bedragen.
If you're exposing a paedophile ring, if you're exposing terrorism, then yeah, you probably can justify it because that's in the public interest. But this was purely in the interest of their circulations. You've got to get to square one where Många i hans umgängeskrets hade hört rykten om avlyssning, men ingen vågade bli ovän med de som jobbade åt Rupert Murdoch. We're sorry, the number you have reached is not in service. And I think everybody was frightened. My attitude was, well, there's no way I'm going to accept this. So, legally I went after them, and after a year or 18 months, they basically admitted what they had done and compensated me, and we moved on. So have you spoken to a lot of people about this? Over the years, over the last year or two. I slutändan fick Max Clifford runt 1 miljon pund av tidningen som kompensation för att han blivit avlyssnad. Guardians artikelserie visade att News of the World avlyssnat mobilsvar, men också att tidningen mutat poliser i jakten på information. Och att de som jobbade på tidningen kände sig oantastliga. The phone hacking scandal, it's simply a bunch of really unscrupulous journalists using the latest technological innovations to try and intrude on celebrities, try and scrape up material about people's private lives to put in newspapers and sell newspapers. What was unusual about the British situation was the media power wielded by one corporation and one person. Rupert Murdoch and his family. And it was because of that overweening power that his journalists were able to behave with impunity in this country. Rupert Murdoch, som här lämnar sin Londonvåning i morse, kämpar nu för att begränsa skadeverkningarna. Så länge som det var hovet och kändisarnas mobiler som hackades verkade britterna mest se alla avslöjanden som underhållning. Next message. Received yesterday at 2:43 p.m. Men så kom det ut att man även hackat mördade 13-åriga Millie Dowlers telefon. När den då försvunna flickans mobilsvar var fullt påstås reportrar ha raderat meddelanden för att göra plats för nya. Thank you for calling. Please leave a message. Det fick hennes föräldrar att tro att hon fortfarande var i livet. We're just so desperately worried and we just want to have Millie back home with us so much. Murder victims, terrorist victims who've had their phones hacked is quite disgraceful. That is why it's important there is a full police investigation with all the powers that they need. I had this week where I'd met the Deputy Prime Minister, the leader of the opposition, the Prime Minister at 10 Downing Street. 2 days later I'd met Rupert Murdoch. Mark Lewis är familjen Dowlers advokat, men är samtidigt en av dem som har mest insyn i News of the World-skandalen i och med att han representerat flera av dem som genom åren stämt tidningen. Ordinary people are victims. The Dowler situation caught the mood of the public. It wasn't really the crime that caused the problem, but it was a cover-up of the crime. För Mark Lewis blev tidningens fall också något av en revansch. Murdochs tidningar, hans advokater och hans vänner har genom åren försökt komma åt honom. In a sense, what happened to both Rupert Murdoch and to News of the World was what Rupert Murdoch and the News of the World had done to so many other people over the years. It was the role was reversed. The phone hacking scandal in Britain came full circle today with word that the News of the World tabloid will cease to publish after 168 years in business. Nu pågår det som kallas Leveson-kommissionen som ska granska det som hänt, och mängder av kändisar har vittnat inför kommissionen och allt ska upp till ytan. But if you take away the cameras, what have you got? You've got a pack of men chasing a woman, and obviously that's a very intimidating situation to be in. They exploit the press for their own ends, and it's a two-way street.
Samtidigt kan man fråga sig hur mycket som verkligen förändrats. Sista helgen i februari, ett år efter att News of the World gått i graven, startade Murdoch en ny söndagstidning, Sun on Sunday. Well, Rupert Murdoch doesn't show much remorse, does he? He closed down the News of the World, and the next thing is he opens up a replica of it and a slightly different title called The Sun on Sunday. And I think it's pretty disgraceful. He should have been chased out of town, not allowed to open up new newspapers. För varje dag som går växer skandalen i omfattning. Nu är det inte bara News of the World utan också The Sun och The Daily Mail som verkar bli indragna. Men i grund och botten menar Max Clifford att det hela handlar om britternas sug efter skvaller. I've often thought that, in this country we're far more interested in reading about the private lives or the sex lives, even of the rich and famous, than actually having a sex life ourselves, which to me has always been very strange. Sad, really. I thought I'd hung up the phone, but I hadn't hung up the phone properly. You know when you think you've hung up the phone properly, but you haven't actually hung up the phone at all? Oh my days. Bye then. Hi, Kira. Oh, hi, Sienna. Guess what? I had a lesbian threesome last night. Really? No. Joking. I bought some clothes. Oh, cool. What did you get? A hat and trousers. Really? No. Joking. It was a handbag. I also have a handbag, Kira. You know how we tell each other everything? Well, there's something I need to tell you. Go on, Sienna. I'm your best friend. You can tell me anything. Well, last week I went out for lunch and I had the best pizza ever. Really? No. Joking. It was a hamburger. Oh my God. I had a hamburger and that's why we're such good friends. Oh my God. I know. Nu är det inte bara britterna som är intresserade av kändisars sexliv. Det är en universell företeelse. Sen hur kändisar behandlas, det verkar hänga rätt mycket på hur hård eller rå den lokala tabloid- och skvallerpressen är. Här i Sverige så har vi traditionellt sett haft en väldigt snäll kvällspress. Frågan är om det håller på att förändras. Vi ska prata lite om Kajsa Bergqvist. Världsmästare i höjdhopp och ett äktenskap med en annan kändis. Det räcker för att Kajsa Bergqvist ska kvala in bland de hetaste villebråden i den svenska kändisvärlden. Trots att det är flera år sedan hon la av med idrotten. Våren 2011 har skvallerjournalisten Hans Shimoda fått blodvittring. Och nu har hon en ny kärlek. Kajsa Bergqvist. Som inte var ett hus enligt Sebastian. Nej, och ingen hund. Och ingen kille, nej, precis. Men vad är det då, Hans? Vad är det Kajsa har träffat? Först så var det bara ett rykte att hon har en ny kärlek. Och sen så har det utökat. Så nu är det många utav mig oberoende källor som vet att det är en tjej hon har träffat. Det här innebär ju också att jag inte vet vem tjejen är ännu. Nej, men det vill man ju veta. Skojar du? Det här var startskottet för ett halvår av intensiv journalistisk jakt. Kajsa Bergqvist ska ut ur garderoben. När det ryktet började få fart så hade jag ju många samtal från pressen. Vi vet hur det ligger till. Vi har bilder. Vi kommer trycka ändå. Vi går i tryck imorgon. Det här är bara en chans för dig att få kommentera. Men så länge Kajsa Bergqvist inte kommenterade så skrev ingen. Svensk press hade dittills inte outat någon som homosexuell utan att den själv bekräftat det. Jag hoppades att det kanske skulle skydda ett tag i alla fall tills man kände att man kanske var något sån här mogen om man överhuvudtaget ville gå ut med det här. Men jag kände ju med tiden som gick att nej, det kommer inte hålla utan det är bara en tidsfråga innan de skriver om det i vilket fall. Men hur länge tror du hon kan hålla på att smyga med det där då? Det kommer inte hålla i all... Jag har ingen aning. Hon har ju ingen sån här extrovert
approach tycker jag, Kajsa. Nej. Så jag tror inte att hon kommer liksom att prata ut någonstans. Okay. Inte ta sig själv i alla fall. Nu var det många tidningar som var med i jakten. Man ringde Unicef, där Kajsa var ett goodwill-ambassadör, och hem till hennes föräldrar och låtsades vara någon annan. Ja, hej, det är Petra. Vad roligt. Jag hörde om Kajsa och hennes nya romans. Det där sprids ju då runt omkring en och blir ju en nästan till ohållbar situation. I december stod varken Carina Löfqvist på Se och Hör eller Kajsa Bergqvist ut längre. Se och Hör bröt mot den oskrivna regeln och outade Kajsa utan hennes bekräftelse. Jag tog det beslutet och publicerade det här, och vi hade också gett Kajsa och Måns tillfälle att kommentera eller höra av sig och säga alltså snälla gör inte det här, men vi hörde ingenting. Kajsa Bergqvist i sin tur kände sig till slut tvingad att tala ut och gjorde det exklusivt i tidningen QX. Den artikeln gav genast löpsedlar och på aftonbladet.se blev det den mest lästa nyheten under hela 2011. Det här vi gick ut med, det var ju någonting som vi hade gått ut med själva som sen plockades upp. Så det tycker jag, det finns liksom ingenting. Omfattningen, den var ju enorm, men det finns inte så mycket att säga om det. Men spekulativa nyheter och saker som fullkomligt saknar sanning och den här att hetsa fram en nyhet, det tycker inte jag är schysst alltså. Jag tycker här fanns ett stort allmänintresse och jag tyckte inte att vi skadade henne på det sättet. Men hur är då jämförelsen Sverige-England? Kommer vi snart få telefonavlyssnade kändisar här också? Jag tror att det är viktigt att komma ihåg att det brittiska medieklimatet har inga likheter med det svenska. Den brittiska lagstiftningen ser helt annorlunda ut. Möjligheten för journalister att få insyn är mycket mindre i England. Och det som är viktigt tror jag som redaktör är att man har en diskussion om proportionaliteten. Att det här är inte en arbetsmetod som kan användas ofta. Som princip så måste journalister följa lagar och regler. Så även om många kanske tycker kändispress är lite tuffare nu än de har varit senaste åren så är ju vi extremt snälla. Vi är ju lagliga, vi håller oss inom lagens råmärken. Är man i den här branschen som kändis och så är jag nog utav uppfattningen att då får man nog ta när Hasse Shimoda ringer och även ställer den där jobbiga frågan. Kan du tycka att ni som tidning och journalister får oförskyllt mycket stryk? Att de som klagar borde klaga på kunderna istället som köper det? Nej, alltså det är ju en symbiotisk existens så att det är klart det är ju vi som producerar. Så släng skiten på oss då. Ja, Se och Hör tar emot skiten. De som köper tidningarna behöver inte ta ansvar. Och om Kajsa Bergqvist har det fortsatt skrivits en del om i vinter. Men den vilda jakten är över. Det har ju lugnat ner sig ganska snabbt, får man säga. Det har ju varit skönt på så sätt. Du är inte så het längre. Tack och lov. The world is holy. The soul is holy. The skin is holy. The nose is holy. The tongue and cock and hand and asshole holy. Everything is holy. Everybody's holy. Everywhere is holy. Holy forgiveness. En av huvudpersonerna i den här skandalen som var högt uppsatt journalist inom News of the World bor numera i Dover och är pubägare, Paul McMullen. I've always said that I've just tried to write articles in a truthful way, and what better source of getting the truth is to listen to someone's messages. Now that might sound frivolous,
But I have to say, I think you're a walking PR disaster for the tabloids, because your attitude is we're just selling newspapers, or we're investigative journalists, we're trying to tell the truth. You're not uncovering corruption. This guy sat outside my house. It's just a risible, deplorable... You were in the green room talking about the number of new houses you bought this year. He used to park outside my house, and I did. I used to follow him all around the place, just because I lived in Brighton briefly, and I used to check on his house every single day. So I got loads of pictures of various girlfriends and getting back with his ex-wife and kids and all that. And yeah, I suppose he really hated me. You were a small price to pay. Why am I not a politician? Why go after me? Millie Dowler's relatives aren't politicians. Why go after them? It's morally bankrupt. And you are morally bankrupt. Yeah, but you've got a publicist. You spend your entire life... När News of the World-skandalen rullades upp fick Paul McMullen spela dubbla roller. Dels var det han som inifrån avslöjade hur djupt rotad avlyssningen var och hur långt upp i ledningen man kände till arbetsmetoderna. Dels blev han den som verkligen försvarade tidningen och metoderna de använt sig av. We saw ourselves as, the SAS or the A-team of undercover investigations unit, and we would be directed by our bosses. You get the story at any cost. And so, you'd steal things, you'd tap phones, you'd listen into messages. And what's wrong with that if you find, for example, a deputy prime minister having sex with his secretary when he's presenting himself as an honourable family man? But can't you understand how people feel that their privacy is totally invaded? I can, but more fool them. I don't know. I didn't have any scruples at all about it. I was just, what better way to get to the absolute truth than to hear it from the horse's mouth, him or herself? Are you telling us that, in your view, there should be no such thing as privacy? Privacy is evil. It brings out the worst qualities in people, brings out hypocrisy. It allows them to do bad things. And could you show me actually how it was done, how the phone hacking was done? Because I've never really understood it. Well, I have a really old scanner here, which is pretty ineffective now. In the old days, you could go and park outside Buckingham Palace and turn that on. Now, does it work? Yeah, there you go. And just scan through the airwaves and picking up police radios, or if you're very lucky, you might get Princess Diana talking about feeling all squidgy to one of her lovers, or you might get Prince Charles going, "Oh, I'd love to be a tampon, darling." But anyway, so when most of the analogue phones were turned off by the 90s, all we were left with was accessing mobile phone messages, which is incredibly easy. All you did was ring up the number and then just press 9, and when the first digital phones came out, the code was just 4 zeros. So you just rang up. I'm trying to think of a star's phone, Kylie Minogue's phone, and then hit 9, and that tells the phone that you're the owner of the phone, ringing it remotely. Access the voicemails. And then you go 4000, and you hear all her voicemails. It was that simple. But what I don't understand is who leaves these kind of sensitive messages on voicemail? Well, they don't really. I mean, most of it's, do you want a pint of milk at Tesco's? But occasionally you might get, Ulrika, who's Swedish, isn't she, going, "Oh, Sven, we had such a lovely time last night. Give me a call." You go, "What?" So, occasionally you hit gold, but most of the time it's rubbish. But, some of the best stories came from phone hacks, I broke down in my car in Kent, in the remotest countryside, just before Christmas last year. För ett drygt år sedan var skådespelaren Hugh Grant i Dover-trakten för att spela golf. Hans Ferrari fick motorstopp, och vem fanns där som hjälpande hand om inte Paul McMullen? Paul passade på att ta några bilder på Grant som han sen sålde till en kvällstidning. Han skjutsade Grant till golfbanan, berättade om sig själv, om arbetet på News of the World. En dag, några månader senare, dök Hugh Grant plötsligt upp på puben i Dover. But you got some pictures of Hugh Grant. I have. I took that Johnny Depp, actually. These are all my pat pictures that made the money to buy the pub in the first place. But this is a Hugh Grant picture with him standing behind the till. And that's his mate. He walked in and said exactly where you are now. And I went, "Hey, hello."
thanks for coming in. I thought he'd just come in to say thanks for the lift. But little did I know he had a tape recorder hidden in his top pocket, maybe a video pen, and his friend, who he plays golf with, was sitting there with a book as well, kind of recording me. And because it was Hugh Grant, I thought it's just not possible that, you know, a Hollywood actor can come in with a tape recorder. It did go through my mind because he was asking such direct questions. Did Rebecca Brooks know about phone hacking at the News of the World? And I went, what, are you taping this? And he went, oh, no. And I said, well, yeah, of course she did. And he was taping me. And then he turned that into a newspaper article. And then the Leveson inquiry actually requested that tape as well. And on top of that, I have, of course, also all Paul McMullen's recorded testimony, but what he said about paying the police at, you know, a third of the metropolitan. Till skillnad från många av sina kollegor har McMullen inte fått något fängelsestraff. Men livet efter News of the World har inte varit lätt. Han äger en pub som förhoppningsvis sett bättre dagar och är frilansjournalist. Men han ångrar ingenting. But no, I argued with Hugh Grant that you're a necessary sacrifice for a free society, and the average wage in Dover is about £250 a week. You, mate, got £5 million the last movie. You're trying to tell me that 99% of the population of Dover wouldn't swap places with you, and you're bleating on about, oh, we listen to my phone messages. It's like, get over it, grow up, and if you don't like it, get off the stage. I mean, he spends his entire life prancing around in front of a camera and then complains about being photographed. It's ridiculous. I England så är man orolig att News of the World-skandalen ska innebära inskränkningar i pressfriheten. Fast samtidigt, på ett plan, kan man ju undra om de behöver vara så oroliga så länge som det finns en Rupert Murdoch. Han tycks hitta ett sätt att ta sig runt det mesta. Ta bara när nya Sun on Sunday presenterades. Det lät precis som News of the World, fast nu med etisk kod. Je vais avoir 3 étoiles. Il a toujours eu ce but et pas d'autre but dans sa vie. Och många som frågar och det är rykten hit och dit. La cuisine de l'oiseau chez vous? Alors là, je suis bluffé. Ja, nästa vecka ska det verkligen handla om mat. Om Guide Michelin. Vi ses då. Ha det så bra. Hej då.